Tack Lars och tack till Vänskapsförbundet som anordnade den här manifestationen och tack för er som har tagit er tid att komma hit idag med väldigt kort varsel där vi ska manifestera vårt stöd för Israel och mot den islamistiska terrorn som nu drabbar landet. Och det vi har sett sedan i lördags har varit fruktansvärt ur så många olika perspektiv. Där det är svårt att föreställa sig det lidande som den israeliska civilbefolkningen nu utsätts för. Och där vi kan se islamistisk terror i form av Hamas-attacker som drabbar kvinnor, barn och alla som har stått i dess väg. Vi har sett fasansfulla bilder på hur människor avrättats, kidnappats och attackerats i sina hem. Där vi kan se fredsfestival som attackerades under lördagen och där hundratals offer har nu drabbats. Allt detta skedde dessutom överraskande och har planerats in i minsta detalj av en fiende som har som mål att åsamka så mycket terror som möjligt i Mellanösterns enda demokrati. Men vi har också sett ett motstånd, ett resolut och bestämt motstånd i hela Israel. Där Israel har mobiliserat hundratusentals som har kallats in i de väpnade styrkorna samtidigt som landet förklarat att de befinner sig i krig för första gången sedan 1973. Människor har också tagit sig tillbaka till Israel för att kunna ställa upp till försvar utav landet. Det israeliska samhället sluter upp mot denna terror och det imponerade med vilken snabbhet och effektivitet som detta har skett. För nu måste Israel slå tillbaka mot den här islamistiska terrorismen som för krig mot landet och endast en fullständig seger över dessa terrorister är rimlig för det som skett ska inte kunna återupprepas. Kring stödet för Israels självklara och helt nödvändiga rätt att försvara sig så behöver vi alla sluta upp. Och glädjande har vi kunnat se hur flera stater slutit upp för Israel och hur statsledningar runt om i Europa och i västvärlden tydligt deklarerar sin solidaritet. För det är viktigt att förstå att det krig som Israel bedriver mot den islamistiska terrorn inte bara är Israels krig, utan det är de fria demokratiernas strid mot dem som har en helt annan samhällssyn. En samhällssyn som inte har någon plats i en demokratisk stat. Tyvärr har vi däremot kunnat få se stöd för terrorn även i Sverige och här nu ikväll och i andra länder där detta är givetvis helt oacceptabelt och som kräver att vi agerar. Visar man tydligt att man stödjer islamistisk terror och mord på civila, då har man ingenting i Sverige att göra. Demokratin har gränser och demokratin måste skydda sig vid terror och massmord. Och där utgår en sådan tydlig gräns som aldrig får överskridas. Om detta kommer vi att vara tydliga och om detta kommer vi att stå fast obevekligen. Nu idag så är vårt långsiktiga stöd helt avgörande för Israel. Och vi behöver varje dag fråga oss vad vi kan göra för att kunna stödja Israel i detta krig. Vi har varit tydliga och vi har sagt att som första steg så vill vi omedelbart se till att inget svenskt bistånd på något vis ska kunna användas mot Israel. Detta skedde också under gårdagen när vi gemensamt med regeringen deklarerade att biståndet till Palestina nu pausas. Det judiska folkets utsatthet är en faktor som aldrig får förminskas. I kampen mellan demokrati och diktatur så får svensk utrikespolitik aldrig svikta. Det är därför viktigt att för Sveriges del ompröva erkännandet av Palestina som stat så snart som möjligt. Det beslut som togs för över 10 år sedan har visat sig vara ett betydande misstag. Den senaste veckans händelser har tydligt visat på de negativa konsekvenserna att erkänna en stat som inte har full kontroll över sitt territorium och där terrorism och våld fortsätter att utgå ifrån. Yes!
Med detta sagt så behöver stödet till Israel också vara långsiktigt. Det handlar inte minst om att erkänna Jerusalem som Israels huvudstad. Och att flytta den svenska ambassaden dit. Det handlar om att utveckla och stärka vårt samarbete avseende allt ifrån forskning, näringsliv, handel, och där Sverigedemokraterna kommer att stå upp för Israel. Vi kommer att fortsätta utveckla vårt stöd, och i synnerhet i denna svåra tid. Någonting som vi hoppas kan få ett brett stöd för i Sverige, för tillsammans kan vi och ska vi stödja Israel på alla områden. Det land som ensamt står upp mot den fasansfulla terror som vi nu ser. Tack!